Men god dag! Nu tycker jag vi tar och tittar lite grann på praktiskt hur vi kan se till att koda om ljud på ett sätt som gör det hela trevligt för oss att jobba med. Jag använder mig av ett ljudprogram som heter Audacity. Ett fantastiskt bra och open source med sitt ljudprogram och i ljudprogrammet så tar jag och ser att på den stora ytan här, här är mitt arbetsområde. Jag tar och drar in en ljudfil och släpper och jag kan nu se ljudformen som finns i det här. Jag kan trycka på playknappen. Sådär låter ljudet som jag drar upp men det var inte riktigt det jag ville visa. I mitt ljudprogram Audacity så kan jag spara och exportera det här ljudet i flera olika versioner. Just för tillfället kan jag berätta att den här ljudfilen är i wav format och den är 19 sekunder lång och den klockar in på 3,3 megabyte. Det kan vi nog ta och förbättra en aning. Under filemenyn så har vi en exportknapp där jag kan exportera det här ljudet i en del olika format. Vilka format som finns och vilka möjligheter som finns beror sig naturligtvis på vilket ljudprogram jag har. Men låt oss säga att vi tar och exporterar det här ljudet som en mp3-fil. Okej, här har jag då möjligheten att kunna välja olika saker. Om vi kikar på vad som finns här så har jag valt filtypen MP3. Och här har vi de olika sakerna som jag kan då välja vad det gäller MP3-ljudformatet. MP3 är ju en förstörande komprimering och jag kan välja väldigt många olika saker i MP3-formatet. Jag kan välja att bitrate-moden ska vara något specifikt, den ska vara variabel, average eller constant. Så vad betyder de där då? Preset, inte så konstigt kanske, det är någonting jag valt sedan tidigare. Variabel. Variabel innebär att jag har ett spann av olika så att säga som jag använder mig inom. Vi kan väl ta och kika på det där. Jag trycker in variable och då ser vi de här olika varianterna av variable. Bästa kvaliteten, alltså den största filstorleken men bästa typen av ljud får man använder den högsta varianten naturligtvis. Där det behövs så kommer det inte att bli mindre än 220 kilobit som är komprimeringen. Och det kommer heller att bli högre än 260 kilobit. Så den är variabel så såtillvida att någonstans så kommer den aldrig att komprimeras till mindre än 220 kilobit. Och heller aldrig högre än 260. Det där är exceptionellt hög kilobitrate för den kvaliteten som vi normalt sett behöver. Eh, omkring 155 195 där går de flesta öron i taket. Högre kvalitet än så blir det svårt att höra skillnad på. Lite lägre kvalitet är här nere någonstans. Mellan 95 och 135. Ja, då får vi en väldigt låg filstorlek och en tillräckligt bra ljudupplevelse beroende på vad man vill ha ljudet till naturligtvis. Om ljudet är det som är i fokus på sidan då vill du antagligen gå upp någonstans här. och Om ljudet inte är i fokus, ja då kan vi gå ner och lägga oss någonstans här. Eller kanske här. Vem vet, till och med här kan vara acceptabelt också. Så variabel betyder att du har ett spann övre och lägre var du väljer att lägga det hela. Vi tar nästa variant, average. På Average-varianten så kommer vi att kika på, eh, först gör vi en kontroll av hela ljudfilen och sedan kommer vi att välja någon av de här och helt enkelt använda den som normalt sett är den som brukas så att säga. Låt oss säga att vi använder Average 160 kB. Det är fullt fungerande för att lyssna på musik i högtalare med tycker jag. Och det den gör är att den ibland kommer att dippa lite under 160 kB när det är möjligt. Om det bara är basljud till exempel så kommer den att lägga sig lite under 160 kilobit. Om det är partier med mycket melodier och ljusa frekvenser så kommer den att gå lite över 160 kilobit också. Men på det stora hela så kommer den att ha en average på 160 kilobit. Saker och ting som ska vara framträdande om du exempelvis vill ha väldigt hög kvalitet på ljud för att det är musik som du ska lyssna på i hörlurar och du är lite yngre så du vill ha en väldigt hög kvalitet. Då är det antagligen omkring 192 kilobit som du är ute efter. Om det är en webbsida och du kanske inte har världens bästa högtalare på din dator och det heller inte är väldigt viktigt med ljudkvaliteten. Då kan vi gå ner en hel del, kanske 64 kilobit. Det ger normalt sett en helt acceptabel ljudupplevelse om inte ljudet är den stora grejen som du vill erbjuda helt enkelt. Det där var fallet för mp3. Det finns många andra typer av ljudformat också. Här har vi en liten lista över saker som Audacity ur lådan så att säga kan använda sig av. VAV-formatet är det okomprimerade formatet. Du kan välja lite andra okomprimerade format som Flack och så vidare också. De två vanligaste formaten för ljudfiler är väl annars Historiskt MP3 och även OG-formatet är väldigt bra för ljudfiler. För videofilmer och mycket annat ljudformat också så är väl Advanced Audio Codec eller AAC-formatet ganska så van de flesta formaterna här skulle jag säga är rätt så vanliga och det kan vara lite svårt att bestämma vilket ljudformat du vill ha. Det är inte heller speciellt ofta det är speciellt viktigt för de här ljudformaten är relativt likartade. En bra sak att veta dock är att eh, försöka att göra det här några gånger för att se vilket ljudformat som ger acceptabel för örat med den lägsta eh, förlusten som, som du kan få. Ljud är eh, någonting som eh, kanske återkommer i video och så vidare. Och, eh, Bortsett från upplösning så är det väldigt många saker som är samma oavsett om det är ljud som du kodar eller om det är video som du kodar. Men det finns flera olika sätt att koda det på och eh, bäst vad det gäller ljud är att du ser till att eh, komprimera ljudet i några olika nivåer och att du låter dina öron bestämma vilken nivå av kvalitet som är acceptabel i precis det fallet som just det här är som du håller på att jobba med. Det finns inget facit, ingen, på inget sätt så kan jag säga att gör så här. För det där sätter det rätt och de andra är fel. Tvärtom så är det dina öron och den situation du gör ljud eller video eller bilder för som bestämmer vilket som är det rätta. Så jag hoppas att jag lämnade dig något att grubbla över. Tack för mig.